Mm, det kan jag absolut göra. Jag kan börja längst bak då, så var ju på typ 1700-talet så var det ett sågverk här, därav heter det sågenkvarteret. Men mest känt är väl det här området för att det var en fabriksanläggning för bland annat Ottossons mekaniska verkstad som bygger traktorhyttar, och det var jättestort på 50-60-talet. Sen stod den här fastigheten tom i väldigt många år, och vi fick från föreningslivet när jag var ganska ny i kommunen väldigt mycket påhopp om att vi behöver bättre lokaler, och de hade verkligen sunkiga lokaler, väldigt många föreningar. Och de kostade enorma pengar för kommunen att hyra in externa lokaler. Och så hittar vi det här huset, så börjar vi gå runt och titta här och börja fantisera, vad skulle vi kunna göra av det här? Och jag fick med mig kommunalrådet ganska snabbt, som tyckte att ja, men det här var en kul idé. Och där syftet var att dels få in väldigt många föreningar av olika typer för att få mötet över generationer, få mötet över olika typer av verksamheter. Allt från frimärksklubbar, vi har två frimärksklubbar, det måste vara unikt i Sverige, till gymnastikföreningen, taekwondo, RC-bilar. Och just att få de här olika ytterligheterna att träffas och mötas, och framförallt inspirera varandra, det kändes jätteviktigt. Sen hade vi också en vision om att det här skulle bli en mötesplats för alla. Man skulle kunna komma hit och bara slinka in för att spela lite streetbasket. Då har vi ju anlagt en streetbasketanläggning här inne. Vi har en isbana i plast i huset istället för en ishall. Så visionerna var att det verkligen skulle bli allas hus. Ja, även en dansstudio har jag här i bakgrunden. Och definitivt en dansstudio. En jättestor dansförening som... Det är också en sån här klockren grej som har blivit av det här huset. Att en förening som har haft dåliga lokaler, haft svårt att behålla sina medlemmar för att förutsättningarna var dåliga. De hade dyr hyra, så det kostade väldigt mycket att dansa. Så fick de komma in här och plötsligt så vände allting. De har enormt mycket medlemmar. De kunde sänka medlemsavgifterna och då sänka trösklarna så att alla har råd att vara med. Och det är några av de effekterna som jag fått av det här huset. Det har fungerat jättebra. Vi startade hela processen med att föreningarna fick vara med från början och tänka hur ska det här huset bli. Så att det var inte vi som var arkitekter bakom det, utan vi hade workshops med föreningslivet och jobbade fram konceptet. Och där vi som kommun var väldigt naiva och trodde på allt föreningarna sa. För att de har ju fått alldeles för stora och för fina lokaler, men det kan de vara värda. Men hela den här processen har gjort att vi har fått en väldigt, väldigt bra sammanhållning, tycker jag, i kommunen mellan föreningar och den kommunala organisationen, och där vi har samma mål att utveckla verksamhet för Klippanborna. Nej, jag kan inte säga att samarbetet har blivit som vi har tänkt oss, men vi hoppas att det kommer att bli det, därför att när vi väl invigde huset så fick vi en liten pandemi som har ställt till det lite grann för oss. Så att föreningslivet har ju krypit in i sina små bubblor i den mån de har kunnat vara aktiva. Men nu när restriktionerna har släppt så har vi jättegott hopp, så vi satsar jättemycket från kommunens sida på att försöka få den här visionen att bli förverkligad, och vi hoppas att föreningarna kommer hänga på. Mm. Så vi kommer bjuda in bland annat till ett föreningsmöte i huset ganska snart nu för att börja starta den här processen igen. Mm. Alltså visionen från början var ju att det är inte kommunen som ska äga huset, utan det är föreningarna som ska drifta huset. Vi ska naturligtvis stå för resurserna och så vidare, men innehållet måste föreningarna vara med och äga tillsammans med oss. Och det kan vi aldrig, dit kan vi aldrig komma om vi inte börjar prata med varandra och ha en gemensam vision och en gemensam bild av huset. Vi har en streetarena där man kan ha uppvisningar och arrangemang. Där kan föreningarna tillsammans göra saker för att marknadsföra sig eller för att tjäna pengar eller vad man nu behöver göra. Men då behöver de börja prata med varandra för att kunna göra det. Vi vill också att huset ska vara en trygg miljö, och det är för stort för att kommunen ska kunna ha anställda människor som sköter det, utan vi vill att föreningarna tar ett ansvar för att huset faktiskt fungerar och att vi gemensamt tar ansvar för att folk uppträder som vi vill att de ska uppträda. Att vi har en gemensam värdegrund i huset. Mm. Sen finns det andra effekter. Vår förhoppning är ju att mångfalden ska göra att det blir en ökning, att vi får människor som normalt inte håller på med någon form av aktivitet i föreningslivet ska hitta in och faktiskt upptäcka saker här inne. Både ja och nej. Inom tjänstemannasidan så finns det ett nätverk mellan
familjen Helsingborgs kommuner. Och vi träffas ganska regelbundet och vi har det uppe på agendan ganska ofta och pratar mycket om hur vi kan hjälpa varandra med olika saker. Och just det du säger med att vi har en ishall i Åstorp. Min nämndsordförande, han pratar jämt om att vi ska ha en ishall i kommunen, men jag stretar emot, för jag tycker inte vi ska ha det. För vi har en jättefin bad, simhall, och det har inte Åstorp. Ja, men då hjälper vi varandra där. Så att, absolut att vi måste ha mycket, mycket mer samarbete, så det är väldigt positivt. Och nu håller vi på att diskutera ett samarbete med fritidsbank. Vi är för små för att ha en egen fritidsbank, i alla fall ha en hel anställd för det. Så där stoppar vi, går förhoppningsvis ihop nu om en fritidsbank. Så att det finns verkligen ambitioner. Sen har man alltid dilemmat att kommunpolitiker vill ofta bygga monument över sig själva. Min första fråga jag fick av kommunalrådet när jag började jobba i kommunen var: när får vi en arena? Över min döda kropp. Så länge jag jobbar här så kan vi inte ha någon arena, för vi behöver något annat. Och det kom ganska snabbt fram att men man vill ju ha den här arenan. Därför att det ser jättebra ut för kommunen. Och det signalerar ju någonting. Men jag tycker det signalerar fel saker. Så att, jag är inte säker på att politiken alltid är med på banorna, och där har vi som tjänstemän en resa att göra. Att få politiken att faktiskt också börja prata med honom.